och välkomna till den här webbinarserien som vi kallar för Paratalks. Idag så kommer vi ha ett ämne som vi alla har ett förhållande till. Frågan är bara vilket, nämligen sömn. Idag så sänder vi ner det från Malmö Open och vi har en publik på plats. Hej Malmö! Hörde ni att det lät lite så här som mello liksom? Ja. Visst var det så? Lite mello-känsla. Ja, det är bra. Vi ska ju ha den stora finalen här nere i Malmö. Så det blir jättespännande. Tyvärr har vi fått göra om lite grann i vårt program. Vi skulle varit en person till här i studion, nämligen Frida som är doktorand inom sömn. Men på grund av, som många av er också vet, det här med kollektivtrafik på vintern funkar så där, så Frida är med oss på länk idag. Men vi vill också hälsa henne varmt välkommen. Här i soffan i Malmö så har jag med mig Fatmir. Hej Fatmir! Hej hej! Fatmir, du berättar kort vem du är. Ja, Fatmir Sayemetti heter jag och jag är då 40 år gammal. Jag är blind, det är därför jag har med mig min kompanjon Komet här, en ledarhund. Jag har hållit på med parasport, närmare sagt goalball, i över 20 års tid på högsta elitnivå. Haft äran att få representera Sverige på bland annat 3 stycken Paralympics och idag ägnar jag min tid åt träna och tävla och jobba som föreläsare och inspiratör. Mm, välkommen. Tack. Jag kan säga att Komet gör skäl för sitt namn. Man tror inte det, för nu ligger han väldigt lugnt och stilla. Det har han inte gjort inledningsvis, kan jag säga. Vi får se hur länge han fixar det här. Vi har också med oss Lina från Jysk. Välkommen. Tack så mycket. Berätta, vem är du? Ja, men Lina heter jag. Jag jobbar som butikschef på Jysk. Här idag för att prata lite om sovmiljö. Mycket viktigt, mycket viktigt. Jag återkommer till dig om en liten stund. Men vi ska faktiskt börja och ställa lite frågor till publiken som är här på plats. Men också till er som är med online. Och då får ni gärna göra, ni som är med online får gärna göra tummen upp om ni tycker att det är bra. Eller så gör ni tummen ner om ni inte håller med om det. Hur många här anser att man har en god sömn? Hur många anser att man har en sömn som är lite fribasad lite mera? Ja, det är lite. De flesta har ganska god sömn ändå. Men det kan ändå vara värt att borra oss ner lite i ämnet. Vad behövs för att få en god sömn? Och hur pass viktigt är det? Särskilt om man ska prestera på hög nivå. Antingen i tävling, träningssammanhang, men kanske också i jobbsammanhang. Så välkommen till dig också Frida som är med oss online. Du får jättegärna också presentera dig. Tack så mycket. Ja, som sagt, jag skulle ju egentligen vara på plats, men SJ tyckte annorlunda. Tyvärr, så jag sitter här hemma i Stockholm. Och jag jobbar ju då med sömn. Jag har disputerat vid Uppsala universitet, institutionen för neurovetenskap, om just sömn, lite olika saker som påverkar hur vi sover, vad händer när vi inte sover, mycket fokus på liksom minne och inlärning och uppmärksamhet och så. Och idag så jobbar jag med mitt företag Slumra, där jag håller utbildningar och kurser och coachning och annat för att jobba för en bättre sömnhälsa. Jag riktar in mig mycket på just arbetsmiljö och företag, men också idrottsvärlden, för jag ser att det finns ganska stort överlapp. Mycket handlar om att man behöver må bra, vara hållbar och att prestera. Och jag har också en bakgrund inom simningen, så idrott ligger väldigt nära mig också. Mm. Jättebra. Du, om jag börjar med en inledande fråga till dig Frida. Vad skulle du säga, vad är god sömn? Är det att man sover en hel natt i sträck eller vad kan du beskriva? Vad är god sömn? Ja, det är en jättebra fråga och egentligen så är det många olika parametrar som påverkar hur vår sömn är. Dels så handlar det om antal timmar. Så är det ju. Det är en viktig parameter. Men det är ju inte allt. Det är så lätt att fokusera på att jag måste ha mina 8 timmar och ska vara i sträck. Men så måste det inte nödvändigtvis vara. Och det här är också lite individuellt. Så vissa behöver lite mer, andra behöver lite mindre. Men man kan säga att de flesta vuxna mår bra av ungefär 7-9 timmars sömn per natt i snitt. Men sen kan man vakna upp under natten. Det behöver inte betyda att man sover dåligt. Och ibland kanske man inte ens kommer ihåg det dagen efter.
Men det kan bli problem såklart om man vaknar väldigt ofta och man känner att man inte är utvilad och så. Så det spelar också roll, hur upplever jag mig på dagtid? Känner jag mig utvilad och pigg? Men sen också en annan aspekt är, när sover jag på dygnet? Om jag sover väldigt mycket på dagtid och nästan inget på natten. Det är ju inte nödvändigtvis samma sak som att sova på natten. Så det gäller också att hitta de tider som man mår bäst av att sova. Och sen också regelbundenhet. Och det här tror jag är lätt att glömma bort. Att när vi har regelbundna sovtider, det är det vi mår allra bäst av egentligen. Mm. Nu lägger jag till en fråga som vi inte riktigt har planerat. Men ser du någon skillnad på behov av sömn mellan kvinnor och män? Det verkar som att det finns en viss skillnad där. Det är ju också individuellt, så det här är lite mer på gruppnivå. Men generellt kan man säga att kvinnor verkar uppleva att de behöver mer sömn än män. Också att man har lite mer djupsömn. Men också att man i större utsträckning upplever sömnproblem som insomni. Medan hos män så är det vanligare med sömnapné eller snarkningar och så. Men det här förändras också under livets gång. Men på det stora hela så ser det ofta ut så. Mm. Jättetack. Fatmi, hur är det med din sömn? Hur sover du? Inte just nu gör du inte det, men jag menar, när du sover, sover du då? Ja, men det gör jag nog. Jag har såklart som alla andra haft perioder där jag sovit sämre. Nu tycker jag att jag sover väldigt bra. Sen kanske jag inte ligger och sover 8 timmar om dagen alltid, utan man tänker så här, men jag klarar mig på mellan 6 och 8 kanske. Kanske inte upp i 9. Men ja, jag kanske behöver sova lite mer. Ja. Men om jag går tillbaka då till både dig Frida och till Fatmi. Det här med att planera sömn var ni ju lite inne på. Vad lägger du i ordet planera? Är det att man går och lägger sig vid ungefär samma tid? Eller att man gör någonting innan man ska sova? Eller vad tänker du där? Ha viss planering kring sin sömn. Och både när det kommer till sovtider. Alltså att tänka kring, ja, men när behöver jag gå upp på morgonen? Ja, men då, om jag ska då få 8 timmar, om vi säger det är mitt sömnbehov. Då behöver jag ju planera in för minst 8 timmar. Helst kanske 8,5 tid som jag då spenderar i sängen. Och då behöver jag räkna ut, okej, vilken tid behöver jag gå och lägga mig? Och när är jag som lättast att somna och sådär? För det får inte vara för tidigt heller och inte för sent. Utan man måste hitta sin sweet spot så att säga. Men sen också att fundera kring, okej, vad gör jag på kvällen? För sen behöver jag ju också lite tid att varva ner. Jag kanske inte kan sitta och jobba till sista sekunden jag går och lägger mig. Eller sitta på sociala medier eller vad det nu kan vara som får mig upp i varv direkt innan jag går och lägger mig. Utan då behöver jag kanske också planera in lite tid för nedvarvning. Och så kanske det är så att jag lätt somnar i soffan. Då måste jag planera hur kan jag göra det. Så att jag kanske först har borstat mina tänder. Och, ja, så man hittar sina sätt att göra på så att kvällen funkar. För då kanske morgonen funkar bättre. Och då funkar hela dagen. Liksom. Att allting hänger ju ihop. Så egentligen så brukar jag säga att om en bra sömn börjar redan på morgonen. När jag får mitt dagsljus till exempel. Och när jag har min träning och de sakerna. Att liksom hela dagen behöver ju ofta fundera kring hur rutinerna ser ut och så. Mm. Men gå tillbaka till dig då. Det här med att planera sömnen. Hur viktigt ser du det? Om du tänker att det blir en större planering för dig i samband med att du är på en stor tävling exempelvis. Ser det annorlunda ut då med planeringen? Alltså jag tänker ju mer att så här, ju mer jag fokuserar på det, ju mer jag tänker på det, ju mer jag lägger liksom tankar och energi på det, ju svårare får jag att sova eller att somna. Liksom man hamnar gärna i någon sorts här panik. Jag ska upp 7 på morgonen, nu är klockan 1 och jag har inte somnat, varför somnar jag inte? Och jag har upplevt att ju mindre jag har tänkt på det med åren, ju bättre jag har sovit. Alltså ju mindre energi och fundering jag har lagt på det. Sen är det ju klart att när man är iväg på tävling och så är ju, man har ju liksom ett visst schema och man är igång hela dagarna och rätt vad det är, men när klockan är 21.30, 22.30, då är man så pass trött och alla går och lägger sig, så att man går och lägger sig liksom, det blir en naturlig rutin på det hela, att man är inte uppe till 12.01 som man kanske normalt är hemma och jobbar utan man bara sköter sig själv för att det bara blir så. Mm.
Frida var inne på det här med att det är viktigt att få dagsljuset. Jag tänker om man är blind, kanske i din egen erfarenhet men också från andra och dina kamrater kanske som inte ser, hur påverkar det? Så för det första är det väldigt viktigt att förstå vad blind innebär. Mm. För att blind kan vara ett brett spektra av olika typer av synnedsättning, om man säger så. Jag räknas ju som blind fast jag fortfarande ser ljus och kan ta in dagsljus. Liksom. För att jag, med det lilla syn jag har kvar inte räcker till för att liksom, jag ska kunna ta mig från, ja, men, röra mig från ett A till B. Liksom. Mm. Utan hjälpmedel, käpp eller en ledarhund till exempel. Men de som absolut inte har något synintryck överhuvudtaget, de saknar ju det här normala, vad ska man säga, dagsregleringen med hjälp av melatonin och sånt som man normalt reglerar i kroppen med hjälp av dagsljuset till exempel. Mm. Och då behöver man ju hjälpa till på något sätt. Dels att vara väldigt noggrann med sina rutiner, det är en sak, men sen kan man ju faktiskt också medicinskt få hjälp att reglera det här. Att man tillsätter melatonin. Precis. Mm. Så det finns ju lite olika. Men det är jätteviktigt att just tänka på att tänka på rutinerna. Liksom. Mm. Att man alltid har de rutinerna man har. Jag vet att många som är helt blinda till exempel sover med ljudböcker och sådär. Att det, liksom, det blir deras lilla rutin för att liksom komma ner i varv och förstå, liksom, få kroppen att förstå att det är snart dags att sova. Liksom. Mm. Mm. Bra. Jag tänkte på det här att om man då, som du också var inne på Fatmir, att man kanske ska ha en stor tävling eller en viktig träning dagen efter och så somnar man inte. Hur påverkar det, Frida, skulle du säga? Om man har en dålig nattsömn och så ska man, vet man att man har den här prestationen nästa dag. Hur blir det? Mm. Och det relaterar ganska mycket till det som du var inne på där, Fatmir, att just, alltså, sömnen är ju ganska klurig på det sättet att ja, det är bra att planera för sin sömn samtidigt som vi inte vill ha för mycket fokus på vår sömn. För sömn är inte något vi kan prestera, utan vi kan skapa så bra förutsättningar som det bara går, och det kan ju vara bra att ha lite långsiktig plan och liksom ladda upp med extra mycket sömn innan en viktig tävling. Men just så här natten eller de nätterna innan en tävling, troligtvis kommer man sova ganska dåligt, eller det är i alla fall väldigt vanligt att göra det. Just när vi har en tid vi måste gå upp morgonen, vi kanske har ganska mycket press på oss att vi ska prestera och så vidare. Och då kommer troligtvis sömnen inte vara helt perfekt, för då är det som snurrar i huvudet och vi har lite högre stressnivåer kanske och så. Och framförallt om vi har sovit ganska bra liksom på regelbunden basis. Så det här är ju någonting som kroppen kan klara av. Såklart skulle det kunna vara mer optimalt om vi alltid sov helt perfekt. Men så ser ju inte livet ut riktigt. Utan vi försöker då att kompensera med andra sätt då för att ändå kunna prestera bra i en sån situation. Så det kan man ju ha med sig också, att försöka vara lite snäll mot sig själv. Att säga, ja, just nu kan jag inte somna i den här situationen. Eller det är lite svårare. Men jag kan göra andra saker för att kunna hantera situationen. Så är det så att man inte kan sova, då kan det ju vara bättre att faktiskt gå upp en liten stund, göra någonting annat, sluta försöka att sova, och sen efter 25 minuter då går man tillbaka till sängen, testar igen, funkar fortfarande inte, men då upprepar man proceduren. Eller man kanske kan lyssna på någon ljudbok eller någonting som får en att ta bort tankarna på att pressa sig till att sova eller fokusera på klockan. Helst ska man ju inte ha en klocka precis bredvid sängen så man kan se vad tiden är, utan att vända på den eller så, inte titta på just tiden. Så att sömnen är lite svår, just det här att vi vill gärna optimera sömnen samtidigt som vi inte kan prestera sömn. Mm. Det där med ljudbok tycker jag, det använder jag personligen faktiskt, att lyssna på ljudbok. Jag hade en ganska spännande upplevelse därför att jag tänkte att den måste nog vara ganska tråkig, den här boken, så att jag somnar. Så då började jag lyssna på buddhismens historia. Och det är ganska bra ända till hon börjar plinga med små klockor mitt i den där. För då var jag fullständigt klarvaken. Och sen tog det ganska lång tid innan nästa sömntåg gick, det kan jag meddela. Så det,
Det måste vara ganska neutralt, den där ljudboken man lyssnar på. Det får inte vara mycket ljud. Det kan faktiskt också vara ett värde i att försöka att inte sova. Alltså det finns en teori som, eller en, som de håller på att utforska just nu också, som är, kallas för paradoxal intention, att man försöker att inte sova. Så ju mer du försöker att hålla dig vaken, desto lättare kan det bli att sova. Så det kanske till och med är så att man ska lyssna på något lite spännande eller lite kul. Och verkligen så, åh, jag vill verkligen höra lite mer. Men det där får man nog testa sig fram lite och se vad som funkar för en själv. Min man brukade gå upp och äta frukost mitt i natten och låtsas att han skulle gå till jobbet. Och då blev han så trött, så då gick han och la sig och somnade. Så det kan också funka. Det beror på vad man jobbar med. Inte om man jobbar på parasporten i alla fall. Då kan jag säga då funkar inte det. Men du, nu har vi pratat lite. Jag tänker också, vi har ju personer som har en intellektuell funktionsnedsättning. Som kanske just det här med planeringen kanske är lite svårare. Vad finns det där för någonting? Ja, då kan det bli svårt med just det här att ha rutiner för sänggående och de här sakerna. Då kan man ju behöva lite extra stöd och hjälp kring det, tänker jag. Kanske ta hjälp av en arbetsterapeut eller ha någon som kan stötta en i att hitta de här rutinerna, att upprätthålla dem till exempel. För då kan det ju vara svårare att komma i säng vid rätt tid och sådana saker. Eller att man har mer sömnproblem. Vi ska prata lite mer också med dig, Lina, sen om just om man kanske har en rörelsenedsättning och mycket värk, där kanske faktiskt den fysiska miljön i sängen kan påverka och hjälpa till lite. Fatmir, har du något sånt där minne när du bara liksom, du visste, nu krävs det och där rök den där natten? Ja, det har jag absolut. Framförallt i början av min karriär. Ja, men det är många. Det är det ju. Och framförallt är det ju när man själv stirrar upp sig. Den här rösten liksom inuti, den blir så högljudd liksom. Och det är ofta i perioder där jag själv kanske inte heller mått jättebra och haft andra problem liksom med relationer och med annat liksom, som också tar massor med tid och energi samtidigt som man är på en tävling och ska liksom prestera och rätt vad det är så börjar man liksom skönja dagsljus liksom, där morgonen gryr liksom, om man inte fått en blund i sig liksom. Och det är en jättejobbig känsla. Så absolut, det är som elitidrottare tror jag att genom en lång karriär att det är helt omöjligt att inte ha såna, att gå igenom en hel karriär utan att ha såna liksom, perioder alls. Men hur, om du har det, om du är där och så vet du, när jag sover dåligt, nu måste jag prestera. Finns det någonting du kan göra på något annat sätt för att på något sätt lite försöka kompensera för den där bristen på sömn på natten där? Ja, men alltså, som tur är så håller ju inte vi på liksom från det att vi vaknar på morgonen och tills liksom solen går ner igen i vår idrott, utan vi har en viss tid där vi spelar match, till exempel på ett paralympis eller ett VM eller ett EM eller vad det nu är. Det gäller att se till att ja, men nu kan jag passa på att sova en liten stund i alla fall. Ja. Jag tror att de gånger där jag har haft en chans att sova i alla fall en kvart, 20 minuter, en timme, även om det är mitt på dagen, även om det inte är optimalt, så är det ju bättre än ingenting alls. Absolut. Jag tänker också, det här med smärta kan ju också vara vanligt, Frida. Nästan oavsett vilken funktionsnedsättning man har så kan man ju få en fysisk pålaga på grund av sin funktionsnedsättning. Kanske att man rör sig annorlunda eller så, som gör att man får en smärtproblematik. Vad tänker du kring det och hur man... Jo, men det kan ju vara jättesvårt att sova om man har en smärta. Och kanske framförallt att även om man somnar så kanske man vaknar ofta. Och vi vet ju att sådana saker spelar roll för sömnen. Och samma sak med stress och oro. Hur vi liksom mår i övrigt spelar jättestor roll för hur vi sover. Sömnen är ju liksom en del av livet. Men sen så finns det också liksom åt andra hållet. Det går åt båda hållen. Så att har vi sovit dåligt, då kan vi uppleva mer smärta. Så det finns ju absolut ett värde i att ja, men dels få hjälp att behandla smärta, men också att hitta verktyg för hur kan jag liksom, hantera den här situationen när jag upplever smärta. Men också ta hjälp med sömnproblem om man har det. Så bara för att man upplever smärta så betyder inte det att man inte kan få hjälp med de sömnproblem som man har. Det finns verkligen ett värde att jobba med
det ändå. Så upplever man sömnproblem, oavsett hur en situation ser ut i övrigt, så kan man ju prata med sin läkare och förhoppningsvis få hjälp kring att komma till bukt med sina sömnproblem. Mm. För jag tänker lite det som Fatmir också var inne på, att många gånger är det ju flera faktorer samtidigt i livet som påverkar. Så att man ligger och tänker på saker som man kanske inte riktigt kan hålla emot på natten på samma sätt som man kanske kan göra på dagen. Ja, absolut. Vi är på något sätt mer sårbara på natten också. Och jag tror många kan uppleva att just när man ligger i sängen på natten och det är mörkt och det är tyst och det är just den tiden på dygnet, då kommer det liksom lite andra tankar och hjärna funkar på lite annat sätt. Och det som kan kännas väldigt logiskt och rationellt på dagtid, plötsligt på natten kan det växa till jättestora problem, eller om man tänker på det på ett helt annat sätt och börjar snurra, fastän på dagtid så känns det som en varför låg jag och tänkte på det där. Så man kan ju ha med sig det lite grann också, att på nattetid, hjärnan är inte riktigt lika rationell som när vi vaknar på dagen. Jättebra. Stort tack Frida. Häng kvar med oss. Lina. Från Jysk. Ja. Alltså, är det så att när man söker jobb där, är första frågan så här, hur sover du? Det kan man ju tänka att det skulle kunna vara. Ja. Är det väl så, skulle jag fråga. Ja. Ja. Nej, men vi... Men ni sover bra. Ja, vi sover ganska bra. Ja. Det skulle jag vilja påstå. Hur är din sömn? Den är faktiskt väldigt bra. Ja. Det är väl lite som Fatmir sa tidigare, det går väl lite upp och lite ner och sådär. Men överlag tycker jag att jag sover väldigt bra. Ja. Mm. Vad kan man göra då för att förbättra sin sovmiljö? Alltså ibland så kan man ju se folk som känner att de behöver ha precis kliniskt rent i sovrummet och jättemörkt och alltihopa. Och ibland så ser det ut som hemmakontoret har flyttat in i sovrummet. Vad har du för tips där när det gäller sovmiljön? Nej, men jag skulle vilja säga att det är viktigt att man skapar ett rum där man känner att man kan koppla av och att man får den här avslappningen. Att man hittar, såklart blir ju sängen central i sovmiljön, och att man då hittar en säng som passar en och ens behov och sovmönster som man har. Där har ju vi då som säljare såklart en jättestor del i att hjälpa till att hitta det som är precis det du behöver. Mm. Och sen såklart behöver man ju ett skönt täcke och rätt kudde till det, och det finns ju mycket som spelar in såklart, men att man hittar det som är rätt för just mig liksom. Men slarva med det skulle du säga, för jag tänker om man går och köper en säng så frågar man vill du ha mjuk, medel eller hård, och sen brukar det ofta stanna där liksom. Fryser eller varm på natten. Men slarva med vi skulle du säga generellt med vår sovmiljö? Det tror jag att vi gör. Och att vi lätt gör misstaget, tror jag, som par om man går och köper en säng, att man väljer ju samma säng. Mm. Men vi är ju inte lika. Vi har inte samma kroppsform eller behov. Så att där tror jag man gör ofta ett ganska stort misstag. Mm. Men där vi såklart då har en viktig roll i att hitta vad som passar båda. Mm. Jag som saknar då min vänster underarm och mitt vänster underben upplever ganska ofta, särskilt när jag sover på hotell där sängen är lite hårdare, jag ligger gärna på min vänstersida, men jag upplever liksom att jag lätt tippar över. Det finns liksom ingenting som tar emot på den sidan, jag kan inte riktigt hålla emot. Vad tänker du kring det? Har du några tips där? Liksom? Jag tänker att det finns ju ganska många olika typer av material man kan välja i sina madrasser. Att man kanske går på det här mer formbara skummet som blir lite mer avlastande för kroppen att ligga på. Mm. Att det är mycket sånt som är viktigt att tänka på också. Mm. Men om man inte kan välja det, som inte jag kan när jag kommer på det här hotellet som har den här hårda sängen. Vad kan jag göra då för att kanske skapa en tillfälligt bra sovmiljö? Liksom. Jag tänker att man kan ju bulla upp med lite kuddar under eller så här. Vi har ju också som man knäkuddar som stödjer upp och lite så här. Är ju något man kan använda kanske i sådana läge. Mm. Vad tänker du Frida när du hör det? Just det här med att försöka skapa den här fysiska miljön så gott det går, förutom det som vi har varit inne på, tänker jag. Mm, nej men absolut, jag tror att det
kan vara en ganska viktig del, framförallt om man ska liksom prestera och tävla och sådana saker, att hitta kanske de här små knepen som blir som en egen rutin. Jag har till exempel en ögonkudde som jag tycker är jätteskön, den tar jag med mig när jag åker någonstans. Så att hitta de här små sakerna som kanske funkar väldigt bra i sin egen sovmiljö, som kanske till och med man kan ta med sig. Man kanske har då en favoritkudde eller någonting som man kan stötta upp med, som man kan ta med sig eller så. Och jag tänker också om man har, om det är såna här saker som är viktiga, så tänker jag att det också kan lätt bli att man, det krävs ju lite mer planering och man kanske behöver fundera mer på det, och det kan ju skapa en viss oro också. Och att hitta sätt då att göra att man kan känna lite mer att man är i kontroll över liksom sin sovmiljö. Och man kanske till och med har också en specifik så här spellista som man tycker om att lyssna på när man ska somna. Att man har det liksom laddat och klart, så man vet vad man kan ta till när man ska sova eller när man kanske har svårt att somna eller sådär. Just det. Vi kan väl säga det, nu vet jag inte om det har kommit in några frågor i chatten. Det kanske inte har, bara för att jag inte sa det inledningsvis att man kunde skriva frågor i chatten. Men för en fråga har vi redan varit inne på, och det är det här som vi pratade om lite, att man, hur man ska sova och planera det. Jag ska också säga att anledningen, Lina, att du är här, det är också för att Jysk är partner till Parasporten och har varit under lång, lång tid. Om du nämner några ord kring det och vad du ser vikten med att vara partner just till parasport. Nej, men det är superviktigt såklart, och det är ju Jysk stolt över att få vara sponsor för. Mm. Det var ju Lars Larsen för länge sedan som ville det här. Han var grundare av Jysk. Ja, precis. Jysks grundare, ska jag ju tillägga. Ja. Och något som han ville och som lever kvar. Ja. Så det är vi såklart stolt över. Ja. Riktigt varit inne på, men Fatmir, vi småsnackade lite innan här, och det är ju det här med att drömma. Och då så frågade jag Fatmir när han drömmer om sig själv, berätta själv, när du drömmer om dig själv, är du blind eller seende? Ja, men precis. Alltså, i och med att jag har varit fullt seende fram till tonåren så drömmer jag ju fortfarande i full syn. Det är precis som att liksom, även upplevelser som jag upplever nu, på något sätt så lägger hjärnan ihop det här till en fullfärgad, fullspäckad, liksom, färgsprakande upplevelse i en dröm. Och det behöver inte alls vara så att Åsa ser ut så som jag ser henne i drömmen. Inte att jag har drömt om det hittills, men om man säger så. Men det blir liksom en full HD-bild som jag får i drömmen. Liksom. Ja. Jag kan, och det var det som var så intressant, för jag vet ju att du har sett tidigare, och jag som har min funktionsnedsättning från födseln drömmer faktiskt också som att jag inte har. Jag har två armar och två ben när jag drömmer om mig själv. Så det är också väldigt spännande. Men Frida, vad tänker du kring det här med drömmar och sömn? För det kan ju vara både härligt och ibland mindre härligt med drömmen. Hur viktig är drömmen när vi sover? Ja, drömmar är ju jättefascinerande och väldigt spännande att tänka kring varför vi har drömmar och vad är deras funktion och sådär. Drömmar är ju lite svårt att forska på, så vi vet ju inte supermycket om det. För du kan ju liksom inte, ja, men ofta när man forskar kring drömmar så är det att man väcker någon person och frågar vad drömde de om eller så. Men det som verkar vara med drömmar är att de handlar ju ofta om teman som vi upplever i vår vardag. Eller saker som vi har varit med om, eller när vi har lärt oss några nya saker eller så. Och det finns faktiskt vissa studier som också visar på att när vi drömmer om någonting som vi precis har lärt oss, då blir vi bättre på det. Så att drömmarna verkar ju ha en viktig funktion för oss. Eller så är det så att de är en biprodukt av de processer som sker i hjärnan när vi sover. För sömnen är ju nära kopplat till minnesinlärning och sådana saker. Och att bearbeta det vi har varit med om och planera för framtiden. Så drömmarna verkar vara en del där. Och sen så är det också så som du var inne på, att vissa drömmar är ju inte riktigt lika trevliga. Mardrömmar är ju väldigt vanligt, framförallt när vi är barn. Men även i vuxen ålder så kan man ju ha mardrömmar lite då och då. Och för min del så märker jag direkt att så, men när jag börjar få mardrömmar, då måste jag vara uppmärksam på hur jag mår. Om det är någonting jag kan göra annorlunda i min vardag eller sådär. Eller
hantera på ett annorlunda sätt. För det kan vara så att till exempel om man har oro, ångest eller depression och så, då blir det vanligare med mardrömmar också. Så det kan vara en liten sån här, man kan hålla lite utkik efter hur sömnen, om sömnen förändras. Det kan vara ett litet sådär tecken att nu kanske jag behöver göra något annorlunda eller så. Jättebra. Är det någonting som jag har missat, tänker ni, som ni skulle vilja säga att men det här tänker jag på är jätteviktigt? Men jag tänker som elitidrottare tror jag att det gäller att ställa sig in på att den där sköna, härliga sängen du köpt på Jysk kommer du inte kunna ha med dig alltid, överallt. Liksom. Man är ju ute och reser och bor jättemånga, många nätter på hotell. Man sover på flyg. Jag vill faktiskt minnas att den här stödkudden man har, flygkudden jag har, från någon gång vi fick det på när vi åkte på något paralympics, jag tror det var från Jysk. Och jag har den kvar. Liksom. Men att precis som Frida sa, ta med sig det man kan, kanske sin favoritkudde eller vad det är. Men också ställa in sig på att ja, i Rio så är det hårda sängar byggda på liksom så här kartong. Liksom jättekonstiga. De kanske inte ens är långa nog om man är lång till exempel. Och att du likväl som du kan hamna på ett jättefint hotell kan också hamna på ett ställe där du i stort sett sover på ett liggunderlag. Att ställa sig in rent mentalt på att det där kan variera jättemycket. En annan aspekt som är viktig att tänka på, alltså jag vill ju jättegärna sova kallt. Jag vill ha det kallt i rummet, gärna liksom kring 18 grader om det är möjligt. Men så kommer man då till ställen där, ja men typ Rio, där det är skitvarmt på nätterna. Liksom. Och också ställa sig in rent mentalt på att så här kan det vara. Att det inte alltid liksom, sådana saker du kan påverka, men så mycket som möjligt som man själv kan påverka, som till exempel ta med sig sin favorit gosedjur eller snuttefilt eller kudde eller vad det nu är. Eller hund. Ja, men, och när det går liksom. Att göra det. Och en annan sak som jag som är lite dåta är väldigt, väldigt mån om numera, det är att jag kan absolut inte sova en blund om det är någon som ligger och snarkar bredvid mig. Och man delar ju ofta rum med en lagkamrat när man är iväg till exempel, som man håller på med lagidrott. Och då är jag väldigt noga med mina ledare att hörni, den och den och den, det är inte personligt, men de kan jag inte dela rum med. Nej. Det går inte, för då kan inte jag prestera. Nej. Att man också vågar ta liksom det snacket. Ja. För det är ju för lagets bästa. Jättebra. Hörrni, nu var ju Frida inne på det här Fatmir om att det vi drömmer, det är liksom det kan vara vi har processat det som har hänt under dagen. Så i natt kommer du att drömma mig. Ja. Och jag vill hemskt gärna veta hur snygg jag är i den där drömmen sen och trevlig och så. Kommer så att du, ja, en lång rapport vill jag jättegärna ha om det. Men jättestort tack till er som var med oss här, Malmö. Stort tack till er som var med hemifrån, Frida, Lina, Fatmir. Vi återkommer. Hej då!